spärrat bas. Det stämmer. Välkommen till AFC. Tack så mycket. Vill du berätta lite om dig själv? Var du kommer ifrån? Absolut, det kan jag göra. Om jag börjar med min spelarkarriär så har jag spelat fotboll i många år på elitnivå faktiskt också. Så att, jag började min karriär i en mindre förening som man brukar göra. Och därefter så började jag i Djurgården och spelade fram till U21 Allsvenskan. Och efter det så blev det en sväng i Tyskland också, Hannover 96. Men det var inte så långvarigt. Sen kom jag tillbaka till Sverige och började spela för Gröndal i division 1. Och därefter började jag känna av de här skavankerna, skadorna som jag har fått utifrån just kroniska bitar. Så att jag bestämde mig för att lägga av. Visst, absolut, det blev några divisioner i lägre divisioner, men ingenting som jag ville satsa på längre. Och det blev att jag istället bestämde mig för att satsa på tränarkarriären. Och min tränarkarriär var som alla andra. Börja på ungdomsnivån och för att få den utbildningen. Sen sakta stegvis har man tagit sig vidare till seniorfotbollen. Så att senast så var jag i Tyresös A-lag, division 3, och tog klivet till AFC. Efter att Hamid ringde mig och just berättade projekten om talanglaget och alternativa uppdrag som jag alternativt skulle få. Så att jag är ju huvudtränare för talanglaget i dagsläget och assisterande i AFC United tillsammans med Andreas Brännström som är huvudtränare. Du har ju talanglaget som du nämnde. Vill du berätta lite hur känslan är rent spelmässigt i laget? Känslan kan jag säga så här. Innan jag tog över dem så hade de jävligt bra grund, måste jag säga. Fantastiskt duktiga fotbollsspelare. Ett av de bästa spelarna i Stockholm. Och för mig var det en självklarhet att komma till talanglaget och ta över den truppen med tanke på vilken grund de har fått och vilken utbildning de har fått i AFC. Så att för mig var det viktigast att egentligen komma in och bara få in vissa detaljer. Och de detaljerna som jag har fått in i talanglaget är jag väldigt, väldigt nöjd med. Under den tiden som jag har varit här i 2 månader. Så att spelmässigt känns det fantastiskt innan seriestart, måste jag säga. De har en bra grund att stå på utifrån det som jag har förklarat för dem. Och det har ju visat sig även på matcherna också. De 6 matcher som vi har spelat har vi 4 vinster, 1 kryss och 1 förlust. Men förlusten kan man heller inte säga att det var katastrof. Man måste någonstans se en viss typ av utbildning där också som man har tagit med sig. Och tagit det till träning och förändrat. Så att där, jag är väldigt, väldigt nöjd över hur AFC har utbildat killarna och vilka spelare som man har egentligen haft i talanglaget. Vad är lagets mål för säsongen? Lagets mål är väldigt, väldigt tydliga. Vi ställer upp i 3 serier. P16 Elit, P17 Elit och Pojkallsvenskan. I P16 Elit så är det viktigaste att vi håller oss kvar för avancemang alternativ till Pojkallsvenskan. Om det är så att det skulle i värsta fall skita sig, men det är ingenting som jag tänker på. Jag är väldigt säker på den målsättningen som vi har och väldigt säker på det vi gör. Och P17 så är det topp 5 för att ta avancemanget till juniorallsvenskan division 1. Och pojkallsvenskan så är målsättningen att vinna för att ta plats i PA Elit till nästa säsong. Och vi är fullt medvetna om vad som krävs och spelarna är fullt medvetna om vad som krävs. Så att för oss finns det ingenting mer än att allting ligger i våra egna händer och att vi egentligen ska vara fullt medvetna om vad och varför och hur vi ska gå tillväga. Så att, ja, det är väl det som målsättningen. I helgen så är det stadslagsträning för 97-erna och ni har ju en hel del spelare där. Vill du berätta lite om dem i tur och ordning? Absolut, vi har Anton Agres som är mittback. Stor, stark, väldigt, väldigt bra grundteknik utifrån mottag, utifrån tillslag. Väldigt bra speluppfattning. Just i försvarsspelet är han fantastiskt. Och en väldigt, väldigt stor ledare som verkligen är där för förlaget och vet vad som krävs. Och för att just gå in och påverka så är han fantastisk på den nivån. Och sen har vi Najib Adam. Najib Adam tror jag många vet vem det är. Det är en spelare som är väldigt snabb, väldigt stark, stor och jättebra teknik. Både just när man driver och i tillslag i mottag. Han är tvåfotad och Najib för mig är faktiskt toppen i Sverige av 97-erna. Så för hans del egentligen enda som krävs just nu det är rutinen i seniorfotbollen. Får han den rutinen så kan Najib gå hela vägen. Sen har vi en till mittback som heter Imran. Aggressiv,
Väldigt, väldigt bra speluppfattningen i defensiven. I offensiven så han helt okej faktiskt speluppfattning. Tvåfotad också. Så att Imran för mig är en spelare som brinner verkligen för fotbollen. Även de andra också. Men han verkligen huvudet före, som man brukar säga, i alla situationer. Sen har vi Alejandro som spelar på mittfältet, central mittfältare. Jag har varit tränare ett bra tag. Jag har sett många fotbollsspelare. Men det är få gånger jag har sett en spelare som Alejandro. Jätte, jättefin teknik. Just utifrån riktningsförändringar. Det är svårt att läsa av honom. Man vet aldrig vad han egentligen tänker. Han gör någonting, visar tydligt, men sen helt plötsligt så gör någonting annat. Och passningsspelet är fantastiskt. Slår de jättefina avgörande passningar. Defensiven, han är helt okej. Men jag skulle mer säga att han är fantastisk på alla nivåer just i offensiven. Sen har vi en ytterback som heter Sivan. Han var mittback från början, men någonstans flyttade jag ut honom som ytterback med tanke på den snabbheten som han har, det tillslaget som han har och de offensiva kvaliteterna som Sivan har. Och han är väldigt duktig offensiv och väldigt, väldigt duktig defensivt. Sällan motståndare går igenom honom. Han läser av dem väldigt tydligt, ligger alltid ett steg före. Så det är de spelarna vi är med i stadslaget. Sen har vi självklart flera spelare, men de spelarna är i stadslaget i alla fall i dagsläget. Tack så mycket, Ferhat. Tack själv. Tack så mycket.